Hej och välkomna till dagens sista pass. Och nu har vi faktiskt ingen distansmedverkande, utan nu har vi våra författare. Numera författare. De har varit moderatorer tidigare, men nu har de bytt hatt. Så här har vi Tove Alsterdal, författare. Och vi har Kerstin Bergman, författare. Applåd för dem. Och jag och Agneta Norrgård kommer att försöka berätta lite grann och fråga lite grann i den mån av möjlighet om vi får någon syl i vädret. Jag får inte berätta någon historia för Tove, så då hoppar jag över det. Men det gör jag lite grann ändå. Alltså, Tove har skrivit i hela sitt liv alla genrer som finns, till och med opera, libretton, journalistik, dramatik, allt möjligt. Har en journalistutbildning från Kalix och skrivit för allt möjligt. Men det dröjer ett bra tag innan du börjar skriva skönlitteratur. Och varför kommer du då, det blir debuten 2009, varför vill du skriva skönlitteratur? Nej, men jag ville, egentligen så har jag velat göra det länge så att säga, men det är, att sätta sig och skriva en roman är ju en ganska stor sak. Det är liksom ett år minst i arbetstid som ingen betalar för. Och jag hade ju små barn och så här och försökte hanka mig runt och så. Men sen, jag fick en idé som var så stark att jag var tvungen att skriva den. Och sen var jag ju också journalist, men jag var frustrerad över att inte riktigt komma åt. Alltså journalistiken kan ju vara fantastisk och jag älskar journalistiken. Men det är ju ganska snabbt. Jag jobbar som nyhetsjournalist på tv dessutom, vilket är väldigt snabbt. Ut över dagen, klippa ihop verkligheten på 2 minuter och 30 sekunder och så ut med det. Och det måste ju finnas, men för mig var det lite frustrerande att jag ville gå djupare. Och det märkliga som hände när jag började med först skriva dramatik och sen skönlitteratur var att jag tyckte att jag kom närmare sanningen när jag hittade på. Djupare är ju en underdrift när det gäller dig. Ett år per bok är det ju inte. Men nej, du är helt manisk när det gäller att gräva ner sig och läsa allt research som... Du är Sveriges researchdrottning. Men varför blir du så galen? Varför blir jag så galen? Jag blir så besatt. Nej, men jag tycker det är så fantastiskt spännande. Jag tycker det är så roligt. Dels så vill jag, alltså när jag får en idé, och jag använder ju verkliga platser. Jag är ju inte någon Håkan Nesser som hittar på så här Magdam och Kymling och sådär, utan jag har ju verkliga platser och verkliga miljöer och ofta verkliga saker som har hänt i historien och sådär. Och då vill jag att det ska vara så nära sanningen som det är möjligt. Och jag blir besatt av att det ska vara det. Om de drack öl i Argentina i grillan på 70-talet så ska de inte dricka vin i mina böcker. Mm. Åt de spaghetti så ska de inte käka mackor. Alltså så blir jag. Mm. Men jag tycker samtidigt att det är så roligt att få veta allt det här. Jag får veta så mycket konstiga saker som nästan ingen annan vet. Och det är ju liksom, det här är mina universitet, fast det är universitetsutbildningar som ingen annan skulle ha kommit på, för de är så knäppa. Men efter den här debuten så har du gett ut 5 böcker. Mm. Stor succé, jättemycket framgångar, kritiker och läsare och så vidare. Helt fristående, men de är ändå lika. Det finns någon historisk händelse i grunden, 3 av dem i din personliga historia. Och den historiken är researchad in i varenda skrymsle och så händer det någonting dramatiskt i nutid som historien skapar någonting där i nutid. Ja. Men... och jag älskar det här. Och sen gjorde du mig oerhört besviken genom att släppa den genren. Du gör någonting helt annat. Ja. Vilket jag tyckte var sorgsamt. Och skriver rotvälta. Jag blev gladare när jag hade läst den. Ja, vad skönt. Det var du. Nu är jag färdig med historien. Vi kommer tillbaka till rotvälta alldeles strax. Okej. Okay. Jag tänkte ta Kerstin. Kerstins historia. Född 1970 på Ekerö. Stämmer. 8 första åren på Ekerö. Mm. Och Ekerö kommer vi att återvända till i din debut. Men det dröjer lite grann. Det är några år mellan du är 8 och att du debuterar. Ja, det får man väl erkänna. Mm. Från Ekerö så hamnar du i Sturefors utanför Linköping. Mm. Så småningom på Linköpings universitet. Läser litteraturvetenskap, konstvetenskap. Fördjupning i litteraturvetenskap. Mm. Inte så konstigt. Det är sådana här bokslukarbarn och läste allt. Började doktorera. Flyttade till Lunds universitet för att göra klart din doktorandtid och disputera där. Mm. Parallellt med det så börjar ditt barndomens deckarintresse återvända en del. Så du börjar recensera deckare, vilket du har gjort
en av jättemånga sysslor sen, som du har fortsatt med genom åren. Efter du har disputerat så specialiserar du mot kriminallitteratur. Ja. Jag har skrivit fackböcker och en massa vetenskapliga grejer inom den genren. Blev docent. Och startade Crime Garden, ditt eget företag. Mm. Där du jobbar med massor med olika saker inom krim. Och du är liksom en av de absolut främsta experterna vi har på kriminallitteratur. Du har modererat alla, läst alla, recenserat alla. Och så är det så fullkomligt vansinnigt så du skriver en egen bok. Alltså hur blir, vart hittar man den modet eller dumdristigheten? Ja, alltså det var jag var nog väldigt osäker på om det var en bra idé. Och till att börja med att det dröjde så länge innan jag överhuvudtaget försökt att skriva något själv. Det hade nog mycket med att göra det här att jag har intervjuat så många författare, pratat med så många författare. Och i princip alla säger det. Ja, men jag hade den här historien, den kom till mig och jag kände att jag var tvungen att berätta den. Eller de här karaktärerna kom till mig och jag behövde liksom skriva dem eller sådär. Eller jag ville nå ut till en massa läsare med de här idéerna som jag hade eller så. Och jag har liksom aldrig haft den där färdiga historien. Och då tänkte jag att ja, men då kan man ju inte skriva en deckare. Och sen fanns det ju också det där att ja, men jag kan väl inte ta och lägga en massa tid på ett projekt. Som du sa, det är ju ändå väldigt mycket obetald tid att skriva. Och som egenföretagare så måste man ju dra in pengar hela tiden. Man måste betala sina huslån. Så att det var också en sån här grej som liksom, nej men det kommer jag aldrig att göra. Och för det har ju varit en av de vanligaste frågorna när jag får när jag är ute och föreläser om deckare på bibliotek eller sådär. När ska du skriva din egen deckare då? Och så säger jag alltid det att nej men det kommer nog inte att hända. Men sen så tänkte jag att ja, men jag ville skriva och då började jag att skriva. Jag hade någon sån här vag idé som jag hade burit med mig ett tag. Jag hade hört en irländsk deckarförfattare som heter Anthony Quinn prata på någon konferens om hur han tänkte kring det här med platsen och hur det både nuet och det förflutna existerade samtidigt i platser. Och att när man kommer till en plats så kan man nästan höra de här rösterna från det förflutna. Och den idén hade jag fastnat för väldigt mycket och gått funderat på. Och då tänkte jag att ja, men jag skulle vilja skriva någonting om Ekerö. För det är en plats som jag har burit med mig hela mitt liv väldigt starkt. Jag har väldigt mycket minnen från att jag var väldigt liten. Det har funnits med mig på olika sätt. Samtidigt har jag knappt varit tillbaka där någon gång i vuxen ålder. Så att jag hade liksom ingen bild av hur det var nu. Så då blev min utgångspunkt att jag börjar med att skriva om någon som kommer tillbaka till Ekerö som har bott där när hon var liten. Ja, och det är liksom en av, det här är väl två väldigt olika böcker. Mm. Men det här finns ju liksom några små likheter, att platsen är viktig. Mm. Och att det finns en historik bak i tiden som kommer tillbaka. Så vi har några såna här grejer. Alltså jag är lite nyfiken. Vem är Iris Bure? Hur vill du beskriva karaktären? Även om jag förstår ju att den inspirerar kanske av dig själv. Men hur vill du beskriva Iris? Ja, alltså, egentligen så vill jag inte beskriva Iris så mycket. För att hela poängen är ju lite att man får lära känna Iris genom att läsa boken. Men det är klart att jag tänkte när jag började att skriva att jag inte skulle krångla till det. För jag var inte den där som ville göra de här åren av research innan jag kunde börja skriva. Utan jag ville börja skriva nu och då började jag med någonting som låg nära mig själv. Så jag lät ju Iris påminna en del av mig själv och var ungefär i min ålder, var kvinna och så vidare. Men och vi delar ju också det här att hon är också född på Ekerö och bodde på Ekerö när hon var liten och kommer tillbaka till Ekerö. Så att jag hade ju ganska mycket gratis just för att jag lät henne bygga på mig själv på det sättet. Men sen har ju Iris utvecklats genom boken till att bli någon annan som inte är jag. Men är hon inspirerad av någon karaktär? Det skulle jag nog inte säga att hon är. Det är en slump att hon heter Bure i efternamn. Det är självklart ingen slump.
För den som inte vet så är det från Maria Lang. Det finns rätt mycket flört mot pusselgenren, pusselhistoriken. Punktbuga som var Maria Langs stora hjältinna. Ja, precis. Ja. Jo. Nej, men jag funderade länge på det, vad hon skulle heta och sådär. Och dessutom så har vi Buren är ett namn i min släkt. Så det var också lite närliggande på något sätt och så där, och plocka in det. Men det är alltså, hon kommer tillbaka till Ekerö. Hennes faster har dött och fastern har de senaste åren bott i det som var hennes barndomshem. Mm. Och det är liksom historien. Alltså att när hon börjar röja upp i hemmet så börjar hon hitta igen saker från dåtid. Det dyker upp gamla lekkamrater, berättelser från dåtid dyker upp till ytan. Och det händer mystiska saker runt det här huset. Och så det är en... spänningen växer genom Mattias Edvardsson som pratade om det förut också. Det är ganska långsamt tempo, det är ett lugn att berätta i sådär här, så att och i Rotvälta finns det också, alltså att det finns en historik där bakom. Du har den här stackars Olof Hagström, var bara 14 år när han erkände att han hade dödat Lina Stavred, en annan tonåring, kastat henne i älven. Han blir utstött och hatad av familj, bygden. Han träffar ingen. Han har inte varit i närheten av området på 23 år. Och det går rätt dåligt för honom. Han är tjock, han äter en massa skräpmat, han röker hela tiden. Han ville bli stor för att han inte skulle vara... Bättre att vara stor när man hamnar på de ställena. Absolut. Efter 23 år... Då har han varit längre upp i Norrland, hämtat en flott bil, han jobbar åt någon skumbilhandlare, kommer på att han svänger av vägen, kommer till sitt barndomshem. Någonstans vid trakten av Ullånga svänger han av vägen. Just det. Ja. Och hittar sin pappa mördad. Men där har vi också en återvändare på samma sätt som hos dig. Det är... Vad är hon heter nu igen? Hon heter Eira, det är ju mycket viktigt. Alltså polisen i boken heter Eira Sjödin. Ja, men det är Eira, kommer jag ihåg. Men jag har faktiskt inte nämnt att boken utspelar sig i Ådalen, men det kanske alla vet. Platsen Ådalen. Platsen är väldigt viktig i den jätteviktig boken. Ja. Och namnet, för jag tänkte på det när du sa varför att hon heter Bur, att namnet är viktigt. För det var ju, alltså, jag har ju då haft hus i Ådalen i 20 år snart. Så jag har lite tvärtom där. Jag kom dit som vuxen, men jag har varit där nu de senaste 20 åren i ganska väldigt mycket. Och ville skriva den här platsen. Och min huvudkaraktär då, som blev polis för första gången i mina böcker, som är polis i huvudrollen. Förutom då när Olof, som du berättade om, som är en annan viktig karaktär, som är den som återvänder. Eira jobbar som polis i Kramfors kommun, och hon har ju då fått namn efter Eira Söderberg, som var en av dem som dog i Ådalen 31. Tjejen som stod bredvid och tittade på och träffades som rikoschett. Och det var ju mitt sätt att få med historien utan att behöva skriva. När man ska skriva en bok om Ådalen så sitter man ju med Ådalen 31 som ett så här sjok över sig. Liksom, hur ska man... Ja. Precis. Det var det du trodde det skulle handla om. Just det. Ja. En historik. Men du lärde mig någon gång att genom att ge henne namnet Eira så får personen bära historien. Hon bär historien. Du behöver inte göra den. För jag har ju ofta nystat upp historiska verkliga händelser i mina andra tidigare romaner. Där krimgåtan har varit ett sätt att berätta en större historia som har varit den verkliga historien. Ja. Men när nu har jag höll på att trassla med det här med att skriva Ådalen på något sätt i flera år. Vad det ska vara för en berättelse. Men det, och så fort jag nämner för folk i Stockholm att jag höll på att skriva om Ådalen, så handlade det om Ådalen 31. Och då att frigöra mig från det, för jag i början så tänkte jag, men vad har jag för historisk händelse här? Men jag har alltid skrivit de här dolda historierna som man inte har pratat om. Och eftersom Ådalen är 31 är det enda man känner till om Ådalen i stor del av landet. Om man ska hårdra det lite grann så är det faktiskt så många vet inte ens var det ligger någonstans. Det finns faktiskt inte riktigt på kartan heller. Men så att när jag lyckades frigöra mig från det här, nej, det dolda historien i Ådalen, det är nutiden. Det är allt annat som händer. Allt annat som Ådalen är, förutom detta, är det som inte har berättats. Men du använder en del verkliga rättsfall eller händelser som du stoppar in i din form, så att säga. Ja, precis. Jag använder lite...
sånt som har, alltså kriminalfall som har hänt som jag har inspirerats av. Mm. Men hur känner du för historien? Känns historien mer som ett ok eller känns det som en inspirationskälla? Nej, men nu blev det bara, när jag släppte det, för när jag kom på att, nej men det ska inte handla om det här, det ska inte utgå ifrån liksom historien i Ådalen, utan jag gjorde en krimhistoria som faktiskt hade kunnat utspelas någon annanstans. Mm. Men att min polis, Eira Sjödin, hon blir den som får bära historien med sig. För hon är ju den här, som, precis som Kerstin pratade om, som har alla minnen från förr, generationer tillbaka. Den här historien som man bär i Ådalen av hela storhetstiden med sågverksepoken och avfolkningen sen och Ådalen 31 och Sandöbron som rasade och 18 människor, allt det där, det bär ju hon med sig, så jag behöver inte berätta om det. Och det var min befrielse. Och det känns ju väldigt som, tycker jag, alltså jag blir så stolt, för det framställs väldigt så där ur kraft på ett väldigt positivt sätt, så det känns ju inte som ett ansvar eller ett ok så, utan det känns ju bara så här att ja, nu är det bara här, så här, ja, det är bara härligt faktiskt att få berätta, få berätta om den här fantastiska trakten som är ganska oskriven faktiskt. Och som har påverkat så många människor i vårt land. Ja, precis. Det förändrade ju faktiskt vårt land det här. Och det händer jättemycket spännande saker. Det blir jättespännande, det blir dramatiskt och så. Jag tänkte egentligen säga en enda sak till, så ska jag försöka hålla tyst sen. Och då tänkte jag kasta mig in på Kerstins område. Nu är jag jättenervös här, för det är inte mitt område. Men jag tänkte, limpor kan man skära på många sätt. Men ett sätt att skära limpan kriminallitteratur är liksom två svenska traditioner. Du har liksom Maria Lang och de, alltså pusseldeckartraditionen. Det är ofta rätt snälla berättelser, rätt långsamma, inte så jätteblodiga. Och man skriver inte de här hoppa fram och tillbaks mellan en massa olika saker så mycket. Och sen har vi, som man kan kalla en Sjöwall-Wahlöö-tradition, som är mycket mer realistiska, de är mycket mer hårda, de har nästan alltid någon polis som huvudperson. Och det är två helt olika traditioner. Det är ett sätt att skiva limpan. Slår det mig nu eller är det okej? Okay, liksom som... Ja, jag köper det. Ja, kanon, tack. Men då skulle man kunna säga att då är de här böckerna i två helt olika traditioner. De har väldigt lite med varandra att göra. Är det så? Eller... Alltså på ett sätt, det vi har pratat mest om nu är ju platsens betydelse. Och där överlappar de ju verkligen. Ja. Sen är det ju helt olika typer av deckare i sig. Så. Min bok är ju väldigt... Det är inte så mycket explicit våld i den på något sätt. Och inte ens, ja, man ser inte så mycket av något som har hänt tidigare heller som har varit så brutalt och sådär. Och det finns ingen större polisutredning i den eller sådär, medan du ju nu skriver faktiskt en polisroman. Ja, faktiskt första gången jag skriver en polisroman. Ja, precis. Men samtidigt så tycker jag också att de är lika. För det minner ju mera i den här Sjöwall-Wahlöö-traditionen kanske av det här samhället. Mm. Att samhället spelar en väldigt stor roll. Eller liksom, det politiska spelar ju alltid en stor roll om man befinner sig i en bygd som Ådalen. Och jag är ju också intresserad av sådana saker. Så det finns ju där, fast att det inte riktigt handlar om det. Men det finns ju där som en mera kanske samhälls... realism sådär någonstans. Mm. Men sen tycker jag att de överlappar varandra. Jag skulle faktiskt, har jag tid? Får jag läsa några rader ur Kerstins? Det här är, vi har jättelugnt nu. Det är sista passet. Man blir så stressad över de här 20 minuterna och, liksom, och det är folk överallt. Det var allvarligt att du skulle läsa. Ja, jo. Ja, jag tänkte faktiskt läsa. För det här tycker jag är spännande. Alltså det är så här som jag själv funderar så mycket på. Det är den här Iris då, som är jag. Det är konstigt hur då och nu kan existera samtidigt, liksom förankrade i platsen, som om det förflutna levde kvar som någon slags spökbilder. För det mesta osynliga, men när man väl får syn på dem i ögonvrån, ändå så levande. Det är en känsla jag drabbats av många gånger de senaste dagarna, att min barndom på något sätt fortfarande finns här i huset, i trädgården, i kvarteret, och att om jag bara tittar på rätt sätt ska jag kunna se dem. Och det där tänkte jag på, för det där är jag ju så sysselsatt. Dels tänker jag så här, jo, du skriver fram din egen barndom också. Det är ju inte bara bokens barndom, utan men också att det här med minnena, att vi skriver fram minnena. Att det handlar så mycket om minne och glömska. Och att det är såna, för mig handlar alla mina romaner på något sätt om det. Vad är det vi har glömt? Vad är det vi trycker undan? Vad är det vi minns? Alltså, vi minns saker på olika sätt. Vad var det egentligen som hände? Och att man skriver liksom en förändring i samhället, att vi skriver
minnet i människan men också i, liksom, i bygden. Mm. Och det där är ju någonting som kriminalromanen gör, eller deckaren gör, som jag tycker är, som jag tror är underpratat om. För att det är ju någonting som vi som människor också är sysselsatta med hela tiden. Mm. Och jag tror att det där kan finnas en förklaring till att, att man så gärna vill läsa de här böckerna. För man håller på, liksom, man får syn på sin tid eller sin barndom. Man får vara med hur vi nystar upp saker och ting. Mm. Hur vi löser gåtan som vi kanske har funderat på hela vårt liv. Alltså alla de där sakerna som någonstans är, som jag liksom fann i din, som jag också känner att jag håller på att jobba med. Jag gör det ju alltså, ganska explicit på många ställen på det där sättet. Ja. Att Iris funderar ju hela tiden över det här. Minns jag det här rätt? Har mitt minne förändrats över tid? Kanske? Jag kanske inte, det kanske inte alls var så som jag kommer ihåg. Och sådär. Precis. Att den det kretsar mycket kring... Det när hon kommer som polis, för hon var ju med det här. Det här som skedde för 23 år sedan som Anders berättade om, liksom där, som Olof kommer tillbaka i minnen av. Då var hon 9 år gammal när det skedde, när den här Lina Stavred försvann och han erkände, en ung pojke i trakten erkände att mordet på henne. Hela det traumat upplevde hon som 9-åring, så hennes minnen av det är ju twistade. Och hennes mamma som hon har kommit tillbaka till, flyttat hem till Kramfors för att ta hand om, börjar bli dement. Mm. Och det visar sig att hon kanske också minns saker, eller minns, hon kanske har glömt dem, eller låtsas hon att hon har glömt dem mitt i demensen för att det är obehagligt. Och så. Ja, så det där tycker jag är så det är spännande att jobba med i den här genren. Men jag tycker det är spännande, för du liksom skriver ju din bok utifrån barndomsminnen, hur det har påverkat dig. Men jag tänker, om du har varit i Ådalen i 20 år, men kommer dit som vuxen, hur har Ådalen påverkat dig? Ja, det är mest att alltså när jag började skriva så kände jag så att liksom, gud, vem är jag att skriva Ådalen? Jag har ju bara varit här i 20 år. Fast vad fan, Hans Rosenfeldt har varit i Haparanda i 3 veckor. Så hallå. Lite så. Nej, men jag kan verkligen få så, och vem är jag? Men sen när jag började skriva så insåg jag att jag har så mycket. Alltså, jag känner ju också mycket människor. Jag åker inte bara dit och tittar på utsikten, utan jag är ju liksom ganska involverad i folk där uppe. Ja, men också pratade vi tidigare om det här, hur språket, kanske glesbygden, påverkar hur vi uttrycker oss. Att vi kanske ändrar språk. Känner du lite så? Ja, det är, mina böcker utspelar sig på vitt skilda ställen och på olika platser i världen. Och jag har nog mitt väldigt egna språk, men det är ju, förändras ju också beroende på var jag är någonstans. Så det är klart att är jag i Ådalen, så kommer jag ju, alltså jag har ju mitt norrländska påbrå. Min släkt kommer från Tornedalen också, Värmland också, som jag också har sagt ikväll. Det är lite spretigt i min familj. Men så jag har ju det med mig, vilket gör att jag tror att jag förstår ju mycket saker i den här bygden som... Även om jag kommer lite utifrån. Men sen har jag har också bollat mycket för att få saker rätt och så här. Det är ju någonstans min tolkning av Ådalen som jag vill skriva. Men sen har jag ju bollat för att jag vill att det ska bli sant och rätt för den som också har bott där hela sitt liv i 18 generationer bakåt. Ska också känna att det här är sant och rätt. För det är ju något som jag har känt mig lite så här kluven med Ekerö idag. För det är ju verkligen inte min plats på det sättet. Men samtidigt så var jag väldigt rädd för att åka dit för tidigt i skrivprocessen på något vis, för att jag ville ha kvar min bild av 70-tals Ekerö där jag bodde och liksom komma ihåg det och kunna skriva det innan jag fick alla de här andra intrycken som kunde påverka och förstöra kanske den bilden. Men sen har jag varit väldigt nervös just för det här att folk ska tycka att jag skildrar Ekerö idag på fel sätt. Och jag har ju också ändrat på en hel del saker sådär medvetet som, ja men det kanske folk bara tror att jag inte kan. Alltså, så att det finns den här osäkerheten på hur de som faktiskt hör hemma där idag ska läsa. Och jag fick en väldigt kul sånt, ja det var någon som skickade ett meddelande till mig på Messenger som berättade att hon hade bott på den här gatan. Där, jag nämner inte namnet på gatan, men om man känner till det lite så förstår man vilken gata det är. Och hon var helt övertygad om att det var hennes hus jag skrev om. Så där får jag också tiden här hitta på. Och henne, hon liksom, den här, jag beskriver någon grannes trädgård och hon kände igen precis hur det såg ut i hennes trädgård. Vilka rosor som stod vad och sådär. Just den trädgårdsbilden har jag helt tittat på. Och hon var några år äldre än mig, hon bodde mycket längre bort på gatan. Jag har ingen aning om vilka hon och hennes familj var, men hon som lite äldre då kom ihåg min familj och sådär. Och det, mina föräldrar skulle säkert veta vilka det var. Och så. Jag har också fått säga, jag hittar ju på husen där liksom det bor människor, så här hittar jag ju på. För att inte någon ska känna sig träffad. Och jag vet att det var ett hus som där det bor några som man är, som jag fick få. Ja, det här huset i Bjärtrå med rådjuren och tomtarna i trädgården. Liksom, tänkte du på något speciellt hus där? Och så här, men nej.
det var liksom, jag tänkte det var ett hus i Järjestad som jag egentligen tänkte på, men som jag flyttade till Bjärtgård och bara sådär, så det hittade på liksom. Jaha, jag trodde det var mina föräldrars hus. Lite besviket. Ja, men jag har ju verkligen beskrivit vårat hus där jag bodde när jag var liten och så, men jag har inte talat om vilket nummer på gatan det är och sådär, men de som bor där... Folk tolkar ofta in mer också. Jag borde ha gjort som du gjorde, Tove, ta fram ett citat. Jag har en som jag tyckte var ursnygg, den här. För du gjorde ju medvetet så att du inte åkte tillbaka till Ekerö, för du hade skrivit rätt mycket av boken. Mm. Rätt fancy på sina ställen. Och jag hade en... Är det någon som kommer ihåg Pete Seeger? Finns det några? Little Boxes on the Hillside. Mm. Underbar text för att just beskriva den här... nya, välmående medelklassen som alla ska vara så personliga, men det är samma tiki-taki överallt. Och du har en sån här underbar beskrivning, det är inte Little Boxes on the Hillside, utan det är som tropiska fiskar, tror jag, något sånt där. Det finns som ju bild ett, av. Ja, det finns ju ett spår i den här boken också som har med Thailand att göra. Mm. Och Iris har varit i Thailand ganska nyligen och hon har snorklat i Thailand för första gången och liksom väldigt fascinerad av det där. Ja, och du har det som en bild på just det här nyrika på något sätt, området på Hillside där. Där folk, det är väldigt liksom snygg. Jag stannar upp. Hade jag tagit ett citat att läsa från Kerstins bok så hade jag tagit det. Det var väldigt kul. Men jag är lite nyfiken, Kerstin. Vilken genre, hur vill du beskriva din bok? Vilken genre vill du liksom... Alltså, Det jag normalt gör och jobbar med är ju verkligen att kategorisera i genrer. Och jag hade otroligt svårt att liksom ha den distansen till mitt eget skrivande medan jag skrev boken. Det är klart att jag visste att det fanns lite pusseldeckarinfluenser, som att jag det gjorde också att jag la in namnet Bure till exempel och så där. Men jag kände att jag hade otroligt svårt att sätta ord på det själv. Utan det är nästan först i efterhand när jag har fått liksom reaktioner på den som jag har kunnat se att det kanske är ännu mer pusseldeckare än jag tänkte mig. Och än jag tror att det är och sådär. För att det är alltid det som folk kommer tillbaka till på något vis. Att det skulle vara en pusseldeckare. Samtidigt kanske man inte behöver vara så genre. Nej, för jag kan också, när jag känner igen, när folk ska trycka in mig i någon genre så tycker jag ofta att det är lite, känns lite fel. Så att det är... Kan man kanske bli lite förstyrd av det där också? Att nej, men det är ju ingen idag som står renodlade. Det kan vara psykologiskt, men det kan samtidigt faktiskt vara polisromaner. Det kan samtidigt vara något annat. Jo, men allting sådana här kategoriseringar är ju alltid en lögn. Ja. Men de är alltid nödvändiga. Ja, det blir ju lättare att prata om saker. Men det är ju ingen idag som skriver en renodlad pusseldäck eller en renodlad psykologisk thriller. Utan alla blandar och... Nej, men för det jag känner, är det liksom deckare eller är det spänningsroman eller är det roman? Alltså jag skulle ju säga att deckare är spänningsromaner. Ja. Sen kan man kanske i spänningsroman möjligen inkludera skräck och lite så också. Men jag skulle definitivt säga att det här är en deckare och det är definitivt en spänningsroman. Mm. För nu tänkte jag också, ni har, det här är ju din, eller era bådas första del i en kanske planerad serie eller fortsättning. Hur tänker ni längd? Vad har ni klart? Alltså det är första gången jag överhuvudtaget tar ordet serie i min mun. Jag har ju bara skrivit fristående böcker tidigare. Och det har ju liksom varit, alltså jag har inte haft poliser i huvudrollen, utan det har varit de som, lite som Mattias Edvardsson skriver, att det har varit de som är inblandade i dramat som har tvungna att lösa det. Det har varit en form av familjedrama fast de har dragit iväg ut över gränserna och sådär. Internationella thrillers också samtidigt, om man ska försöka pussla i de här genrebeskrivningarna. Men när jag började skriva Ådalen så dels var det när jag faktiskt kom på att jag ville ha en polis i huvudrollen. Och det var det här att jag ville lyfta det ur... Först var jag inne på det här stora dramat som liksom var sprunget ur Ådalen. Men när jag släppte det och såg att jag ska ha en polis, jag ska göra en renodlad deckarhistoria i Ådalen. För jag får samtidigt berätta det här landskapet och det jag vill berätta med det. Det finns ju med väldigt mycket. Men då... öppnade sig plötsligt också att shit, jag kan faktiskt skriva en serie. Eller det här ville bli en serie. Så det var inte förrän när vi började lansera, man började lansera boken i mars när den ska komma på hösten. Så där. Inte ens då hade jag riktigt vågat säga officiellt att det skulle bli en serie. Utan det har liksom varit en process sen. Så nu när den kom för några månader sedan, då kunde jag ställa mig. Jo, men det här kommer att bli en serie. Men jag vet tre böcker, men jag tänker inte längre än så. Alltså, jag brukar citera den här
ryska maffian. Deras första paragraf är: ditt eget fängelse ska du inte bygga. Så jag vet att jag vill skriva tre stycken, och så vill jag fortsätta, så kanske jag gör det, men jag ska inte gå ut och säga det. Så. Det får vi se. Och Kerstin då, du planerar också på en fortsättning. Kommer den att vara kvar i Ekerö, eller kommer den att flytta dig som du? Nej, alltså Ekerö känner jag att jag har skrivit nu på något sätt. Det är ju en av mina viktiga platser. Så att nu, nästa bok kommer handla om en av mina andra viktiga platser, som är Dalsland. Mm. Så att i nästa bok så får Iris åka till Dalsland. Men det var också lite sådär, jag har ju bara, det här är min första bok och jag liksom hade kontrakt på en bok och lite osäkert. Så första gången jag började prata om serie, det var Storytel som hade hört av sig till förlaget och frågat vad serien hette. Ja. Så var det tvungen att bestämma det. Men så jag tänker väl, nu har jag skrivit i sommar på den här andra boken, så att den hoppas jag ju att jag får ihop. Men det är, jag har ingen tydlig deadline och vi får väl se om det går liksom. Ja, men så kan det hända. Jag hörde Gay Tangen berätta en gång att när han skrev sin första, då hade han hittat en bra agent som hade sålt tre, en serie på tre. Han hade inte ens funderat över tanken att han skulle skriva. Nej då. Hade jag blivit lite sur om min agent hade gjort, kan jag säga, innan jag hade sagt det. Nej, men vi får väl se liksom. Sen handlar det ju också om det där fortfarande, att om ingen vill läsa och det inte säljer tillräckligt, så kan jag ju inte hålla på att skriva en massa böcker, för jag behöver ju försörja mig. Men å andra sidan, om det går bra, tillräckligt bra, så då är det nog möjligt att det blir kanske fler böcker där Iris får besöka andra platser som jag. Hur känner ni för mottagandet av de här? Det är ju inte en debut för dig, men det är en debut som serie och polis romarik. Och det är definitivt en debut för dig. Alltså, ta Kerstin först. Hur tycker du att din bok har tagits emot? Jag tycker den har tagits emot jättefint. Jag var ju supernervös för det här, för hade den blivit sågad för mycket så hade jag ju sabbat hela mitt varumärke. Mm. Så då hade jag kanske inte haft någon möjlighet att få någon inkomst i alla fall. Om ingen, ja, men hon kan ju inte vara någon vidare deckare expert om hon inte, ja, om hon skriver så här dåliga deckare. Nej, men så det var jättenervöst. Men den har fått väldigt fina. Och sen blev det väl på något vis när Lotta Olsson i DN ändå skrev fint om den. Då kändes det som att jag ändå check, den blev godkänd liksom. Mm. Så att det var otroligt skönt. Hur känner du, Tove? Ja, alltså det viktigaste, den har ju, Rotfeldt har ju fått fantastiska recensioner och så, liksom sånt mottagande, och även internationellt eller liksom så bra köpt och så. Men det absolut viktigaste för mig, det var ju hur den skulle tas emot i Ådalen, och jag var där för 3 veckor sedan är det ungefär som boken släpptes nu, och då hade jag bestämt mig, jag skiter i det med release i Stockholm, utan jag gjorde bara release i Ådalen. Vi hade turade Ådalen 3, Ångermanälven upp och ner från Samslån till Höga Kustenbron och tillbaka ett par gånger en dag, och sen så i regn, det var fantastiskt, det var dimma och regn, det var otroligt effektivt, suggestivt så här. Nylands Järn spelar på båten och sådär, och sen så hade jag releasefest på Mariebergsgården i Marieberg då i byn, som där en del av handlingen tilldrar sig, som är liksom ett epicentrum för handlingen, och det var ju fantastiskt, och det är fantastiskt att den har fått så otroligt bra mottagande i Ådalen, så var ju det viktigaste någonstans. Mm. Alltså att folk faktiskt tar det till sig och tycker att det här är glada och känner att det här är liksom, ja, att det känns rätt. Mm. Så. Du kan komma tillbaka till Ådalshus fortfarande. Absolut. Mm. Apropå mottagande så skulle jag vilja överräcka från, jag har ju en annan roll också, jag sitter med i Svenska Deckarakademin, och även om jag inte har fått vara med och bedöma böckerna i år, för det får man ju inte när man kommer ut med egna böcker, så kan jag hälsa från de i akademin som har fått bedöma den och lämna över ett nomineringsdiplom, för den är ju nominerad Toves bok till årets bästa svenska deckare. En liten applåd. Man sover med under kudden i natt. Och du tajmar det väldigt bra, Kerstin, tycker jag också. Det är för att vår tid håller på att gå ut. I och för sig, vi kan prata hela kvällen, alltså, men nu har vi hållit på rätt länge. Och det står 21:30 i programmet, så då kanske vi borde... Men lite kort, vad handlar nästa slukhål om? Slukhål heter nästa bok. Jag har precis börjat skriva. Nej, men det är fortsättning, samma karaktärer.
jag tycker det är svårt att beskriva en bok handlar om innan man har skrivit den. Men, ja. den är men du vågar sätta en titel på den. Jag har börjat, ja precis. Jag har skrivit 40 sidor, men jag är fortfarande så här i processen. Och jag har vågat sätta en titel och jag har vågat säga att det kommer en, att det är en serie alltihopa. Så det är modigt av mig. Så nej, jag ska inte berätta vad den handlar om. Men det fortsätter med Eira Sjödin är fortsatt i huvudrollen och hennes liv fortsätter, som också handlar om brottningsmatcher med kärlek och en massa andra saker som jag tycker är spännande att skriva om. Ja. Bra. Jag tänkte innan jag liksom tackar er så tänkte jag bara berätta lite grann om fortsättningen på festivalen. Medan vi fortfarande finns här. Alltså imorgon börjar vi redan 15.00. Så imorgon är den längsta programdagen. Det är otroligt mycket spännande att delta i under morgondagen. Kolla gärna programmet på vår hemsida. Du kan hitta alla detaljer. På hemsidan kan man också i efterhand, alla de här inspelade sakerna kommer att finnas för att titta på i efterhand. Vi har också där på hemsidan finns det, om man är nyfiken på några, veta mer om någon författare eller böcker, så har vi presentationer av alla författare, recensioner av senaste böcker och sånt där som finns där. På hemsidan finns det också en liten enkät som vi skulle vara jätteglada över, att ni som, både ni som kommer hit som publik i lokalen och ni som tittar på nätet och kan fylla i. Det här är mycket som är nytt för oss. Ja, hela det här året är ju nytt för oss alla. Så att det är, men det är mycket vi skulle jättegärna vilja få era synpunkter på. Det vore kul. Vi har nu direkt när vi avslutar den här, för er som finns i lokalen, så finns Kerstin och Toves böcker precis utanför dörren där. Om man är intresserad av att köpa och få dem signerade så tror jag att ni kan ta upp en penna och skriva. Absolut, vi kan göra det på med lagom distans och sådär. Ja, just det. Men med det så skulle jag vilja tacka Kerstin och Tove för ett fantastiskt kul samtal. Tack! Tack.